Hej, jag heter Olof Liljeström och kommer från Göteborgs massageskola. Vi kommer att demonstrera regndroppsmassage eller raindrop technique som det heter på engelska. Kunden ligger med 2 handdukar på sig, en på överkroppen, tvären och en på längden på benen. Och om kunden har händerna på höfterna eller lite under höfterna så hjälper kunden till att hila sig själv. Och då får vi ett lättare jobb. Man börjar med vallor. 6 droppar vallor i varje hand. Och håller höger hand under höger fot och vänster hand under vänster fot. Och man håller händerna där tills kunden är i balans. Jag brukar passa på att under tiden be en bön för min kund. Gode Gud, hjälp Chuning att vara frisk och glad och hel och lycklig. När man känner en energiförändring, kanske en puls eller vibration eller temperatur som är samma i båda fötterna, då är kundens energier i balans. Och nu är Chuning balanserad. Då kommer vi göra vita flex på fötterna med 7 oljor. Vi börjar med oregano. 2 eller 3 droppar oregano. Man siktar på 2 och ibland kommer det 3. Aktivera oljan 3 varv medurs och stryk ut den 3 gånger längs med ryggradszonen, sköldkörteln och hjärnan. Och gör vita flex 3 gånger. Nerifrån och upp. Så gör man likadant med den andra foten. Jag tar 2 droppar oregano i höger hand eftersom jag ska massera vänster fot med vänster hand. Aktivera oljan med vänsterhanden. Stryker ut den 3 gånger. Och gör vita flex 3 gånger. Man kan låta kunden tillgodogöra sig all olja. Vi går vidare och gör exakt samma sak med timjan. 2 eller 3 droppar. Aktivera oljan 3 varv medurs. Stryk ut olja 3 gånger. Och kanske kan man rätta till foten. Och så gör man vita flex 3 gånger. Den handen som man inte masserar med kan stödja så man får ett bra stöd för stortån. Och så samma olja på andra foten.
Så här långt har vi hunnit med att göra vita fläx på fötterna med oregano och timjan. Det ska vara sammanlagt 7 oljor, så det återstår basilika, cypress, vintergröna, mejram och pepparmint i tur och ordning. Och under tiden vi har pratat här så har vi hunnit med basilika och cypress på ena foten. Så nu återkommer jag med cypress även på den andra foten. Och man ska stå så här i fäktarställning med en fot framför den andra. Och kundens ben och terapeutens arm ska vara i en rak linje för att få optimala energiflöden. Så nu när jag ska massera vänster fot så tar jag oljan i höger hand. Nu blev det 3 droppar den här gången. 2 eller 3 går bra. 4 också om det skulle bli så. Aktivera oljan. Stryk ut 3 gånger. Och gör vita fläx 3 gånger. Vi går till nästa olja som är vintergröna. Det spelar ingen roll vilken fot man börjar med. Nu börjar jag med högerfoten, men jag kunde lika gärna ha börjat med vänsterfoten. Så, och så vintergröna på den andra foten. Och jag ska be fotografen komma och ta foton härifrån så man kan se lite bättre. Vintergröna på den andra foten nu. Man börjar här nere vid svansbenet, korsbenet, följer ryggraden. Ryggraden går efter kanten. Sen kommer man upp till sköldkörteln som är mitt under, längst ner på stortån. Mitt under basfalangen på stortån. Och så går man vidare upp till hjärnan som är mitt på, rätt så högt upp på stortån. Och nu är det andra gången jag gör vita fläx med vintergröna på vänsterfoten. Och 3:e gången. Jag hämtar nästa olja som är mejram. Och den här gången så börjar jag med vänsterfot. Det råkade bli 3 droppar mejram. Ibland kommer dropparna fort så man kan inte se, och ibland kommer man inte ihåg. Man stryker ut 4 gånger eller 5 istället för 3. Det går också bra. Ibland kan man göra lite extra vita fläx på sköldkörteln och lite extra vita fläx på hjärnan. Alla behöver extra stimulans på hjärnan. Så, och så den andra foten. Två droppar mejran, aktivera oljan 3 varv medurs. Stryk ut 3 gånger. Och gör vita fläx 3 gånger.
Ta lite extra på sköldkörteln och lite extra på hjärnan. Och låter kunden tillgodogöra sig den oljan som finns kvar på händerna. Den sista oljan är pepparmint. När man använder flera oljor i lager utanpå varandra så här, då använder man ofta pepparmint på slutet, för pepparmint är känd för att förstärka effekten av andra oljor. Aktivera oljan. Stryk ut 3 gånger. Och gör vita flex 3 gånger nerifrån upp. Sista oljan på sista foten. Okej. Sista oljan, pepparmint då, med sista foten. Aktivera oljan 3 varv medurs. Stryk ut 3 gånger längs med ryggradszonen. Och gör vita flex 3 gånger nerifrån och upp. Så. Och när man är klar med fötterna så brukar vi sätta på kundens strumpor. Om man gör det så slipper man att det blir olja på golvet sen. Så man stoppar om och sen är det dags för kunden att vända sig om.